vägen omges av ett område som knappt förändras alls på 150 år. Men om man följer den ner i dalen så kommer man till det gamla brukssamhället Surte. Ett samhälle som i 1800-talets slut kretsar kring en stor och framgångsrik glasindustri som genomgått stora förändringar. Jag heter Anders Lundin och har växt upp i Surtes närhet. Jag har ofta tänkt på dem som levt sitt liv framför en vanna här på Surte. Hur hårt och strävsamt det måste ha varit. Jag har fascinerats av den industri som en gång var Surtes hjärta och själ. Under min uppväxt hörde jag ofta olika historier runt bruket och de som arbetade här. Ja, här på en stängd del av Surte glasbruksmuseum så står de kvar. Alla de flaskor som gjordes av arbetare här på bruket. En arbetare berättas det fortfarande om här i Surte, Alexander Samuelsson. Men var Alexander verkligen hjärnan bakom kanske en av världens mest kända förpackningar? Det ska jag ta reda på. Så följ med mig och gör den resa som Alexander och hans gäng gjorde för över 130 år sedan, över land och över oceanen till det nya landet, Amerika. Vår resa börjar här i Olseröd, strax utanför Kungälv. Och här i huset bakom mig så tror jag att Anders, Alexanders pappa, växer upp. Vi ska gå in och kolla om det finns någon hemma som kan hjälpa oss att berätta mer om den historien. Jag har tur och blir förstligt inbjuden på kaffe av Ann-Marie Gunnarsson som är inneboende på gården. Efter en stund kommer dessutom ägarna till gården. Egentligen så vet ju inte jag så mycket om Alexander Samuelsson. Det var ju först när en släkting till honom kom hit och hälsade på år 2000. Okej. Okay. Och efter det så blev det liksom lite prat om honom i släkten. Men innan dess visste jag inte ens att han fanns. Nej. Så att han har varit väldigt anonym. När fick ni det där på att han fanns? Nej, det var väl också efter år 2000 så att när den här utställningen sen kom på Surte glasbruk. Vår morbror bodde ju här i den här gården. Han har ju berättat en del, det som han visste om Alexander och hur släktbanden är. Så. Ja, min farfar, han föddes 1882. Och han växte upp på denna gård, Olseröd, tillsammans med sina syskon. Otto Julius var ju alltså kusin till Alexander. Ja, ja. Vad är det här? Här har vi ju hittat, det kan kallas för dödsrunor på släktingar som har avlidit. Jaha. Den här är Anders Samuelssons mamma. Anders Samuelsson var pappa till Alexander Samuelsson. Och detta är alltså hans farmor då. Så har vi en här på Alexander Samuelssons farfar. Så han heter Samuel Andersson? Samuel Andersson, ja. Okej. Okay. Ja, men det är bra att veta. Då ska vi se om vi kan hitta någonting. Han var född 1806. 1806 och hon var född 1804 där, ja. Med hjälp av den kunskap jag fått av Birgitta och hennes döttrar så kan jag läsa i kyrkböckerna att Samuel Andersson och Gunilla Olofsdotter födde fyra barn på gården i Olseröd. Yngst är Birgittas gammelfarmor Susanna. Den äldste sonen i familjen heter Anders och det med honom vår historia fortsätter. När Anders är tonåring så träffar han Britta Kristina Petersdotter. Att växa upp som jordbrukarson i Sverige vid den här tiden måste innebära en mycket fattig och strävsam uppväxt. Mötet med Britta Kristina och freden i landet för första gången på flera hundra år gör med all säkerhet livet lite enklare att leva. Sverige hade ju definitivt förlorat sin stormaktsställning och var ju en typisk småstat under 1800-talets början. Inrikespolitiskt så var vi ju definitivt ett u-land på alla möjliga sätt, även jämfört med kontinentala Europa. Vid den här tiden har kyrkan och prästerna stor makt.
Alla som bor i Sverige måste tillhöra den evangelisk-lutheranska statskyrkan och böcker som trycks i landet måste klara statens censur. Kyrkan är den stora samlingsplatsen för byborna och prästen är den viktigaste personen i socknen. 1854 så gifte sig ungkarlen Anders Samuelsson med rusthålladottern Britta Kristina Petersdotter här i Karleby kyrka. Britta Kristina växer upp i Rävsal, ett stenkast ifrån gården där Anders växer upp. Och för den observanta bröllopsdeltagaren står det nog ganska klart att det är hög tid för giftermål. Bara 3 månader efter bröllopet så föder de sitt första barn Samuel som bara får leva 1 månad, vilket är en stor tragedi. I samband med Samuels död så dör även Kristinas mamma. Trots detta blir Kristina med barn nästan omgående och föder sitt och Anders andra barn Gustava som också bara lever 1 månad. Efter 1,5 år är det dags för nästa barn, Otto Julius, som får leva 1 år innan han sjuknar in i strupsjuka och dör även han. Men de ger sig inte och 1859 så får de sitt 4:e barn så även han får heta Otto Julius. Nu har turen vänt och den här Otto Julius får överleva. Drygt 2 år senare, den 4 januari 1862, så föds Alexander. Och efter 2 veckor så döps han här i Karleby kyrka, just i den här dopfonten. Det är inte bara Anders som ingår äktenskap. Hans yngre syskon bildar också familjer och på Olserud börjar det bli gott om barn och ont om utrymme. När Alexander är 2 år så är det dags för Anders och Britta Kristina att bygga eget bo. Familjen på 4 personer lämnar gården i Olseröd och flyttar till den lilla byn Solberg som ligger i Romelanda 2 mil norr om Kungälv. För att ta reda på vad Anders familj gjorde i Solberg så har jag bestämt träff med Annette Tores som är släktforskare. Hon har hittat papper som knyter familjen till en kvarn som fanns vid Vallerån som rinner just genom Solberg. Detta är Solbergs byaskrin. Det börjar redan 1858, några år innan Anders kommer hit. Så 1864 så står det att kvarnen har tillkommit. Och då flyttar ju också Anders hit och står som mjölnare. Så man kan tro att det var Anders som byggde kvarnen här då? Han måste ju ha varit involverad i det och så står han som kvarnägare i husförörerna. Och det går nog rätt så bra fram till 1868. Då håller det inte ekonomiskt. Okay. Kvarnen får gå på det exekutiva auktion. Så Anders har kommit på obestånd helt enkelt? Den är utmärkt kvarnen, ja. Under tiden Anders och Kristina bott i Solberg så har de fått ytterligare 3 barn. Gustav, Samuel och Gustava. Familjen på 7 personer flyttar nu enligt böckerna till Majorna, Karl Johans församling som ligger i Göteborg. Majorna i Karl Johans församling är en mycket expansiv del av Göteborg vid den här tiden. För att leta rätt på familjens adress så beger vi oss till landsarkivet. Hur har det gått nu, Anette? Har du lyckats hitta dem eller? Ja, till slut. Jag har suttit hemma vid datorn och letat länge. Så nu fick jag hjälp av arkivarien att få fram den här boken, mantalslängden. Här står de på adress 255 i Majerna. Så här står Anders, hustrun Britta, Otto, Alexander, Gustav, Stefanus och Gustava. Så då har vi rätt adress. Då har vi hittat dem alltså. Ja. Och så fick jag kopior av arkivarien, hyreskontrakt. Mm-hmm. Är det från samma ställe alltså? Ja, det är på samma adress. Just det. Och då står han som arbetskar, pappan. Så då hyr de utav en inspektor. Tror du man kan hitta det här huset både och få ihop det här med en adress, tror du? Det bör nog gå. Vi får åka dit och titta. Ja, absolut. Så
så lyckas vi knyta ihop hyreskontraktet med den här adressen på Allmänna vägen i Majorna i Göteborg. Och här bakom mig så bor familjen vid den här tiden i ett hus som är revet sedan lång tid tillbaka. Så närmast granne så har man två av de mest stökiga krogarna i området, Guldklimpen och Slintin. Den Samuelssonska familjen flyttar in i huset längst upp till höger på bilden. För den här tiden är Majorna en mycket stökig stadsdel med gott om brännvinskrogar och bordeller. Det är en tuff uppväxt för Alexander som bara är 8 år när man flyttar in. Just hamnen satt i sin prägel och det var, fanns en utbredd prostitution. Låg i fler krogar nära Alexander och hans familjs hem. 1871 då när Alexander och hans familj kommer hit så är det väl nästan 800 till som flyttar in bara det året. Och så såg det ut under 1860, 70, 80-talen. En väldigt stor inflyttning, men också många som flyttade ut, kanske 4, 5, 600. Så att det var en väldigt rörlig befolkning och vid denna tid så kanske det bodde en 13 000. Det betyder att vi fick ett väldigt rörligt samhälle. Många av dem kom hit, jobbade något år i hamnen eller på någon industri i Majorna eller i någon av grannstadsdelarna och sen flyttade de igen. Hur Anders Samuelsson lärde sig smedyrket, det vet jag inte, men jag misstänker att det fanns en byasmed som han fick lärt sig detta. Och han var tydligen en väldigt duktig smed, står det överallt när man läser om honom. Antingen har han ju jobbat på någon av de närliggande smedjorna. Det låg ett par stycken vid Allmänna vägen, i anslutning till Allmänna vägen. Sen har vi också nere i hamnen, nere vid Klippan, fanns ju ett flertal smedjor också. Men antagligen ganska nära hemmet kan man väl tro. Man har inte bara stökiga krogar som grannar. Den pampiga Karl Johan-kyrkan ligger precis runt hörnet. Men det faktum att kyrkan kan utdöma straff för krogarnas förseelser verkar inte ha någon effekt på områdets levande. Kyrkan fördömer och är stark motståndare till det utbredda spritmissbruket i landet. Anders och hans familj är flitiga med gudstjänstbesöken. Här kan man höra de senaste nyheterna. Ibland behöver man bekänna sina synder och få församlingens förlåtelse. År 1870 så döps Alexanders bror Stefanus här i kyrkan. Till Karl Johans församling har sedan en tid kommunisten och pastorn Anders Blidberg kommit för att rensa upp bland de många osedlighetsställena. Och kanske är det just bekantskapen med pastor Blidberg som gör att Anders några år senare söker jobb i Surte några mil norr om Göteborg på glasbruket där. Det är nämligen så att pastor Blidberg har delar av sin släkt just i Surte. Den Samuelssonska familjen växer stadigt och under sin tid i Majorna så får Anders och Kristina den son som de döper i Karl Johan-kyrkan. Han får heta Stefanus. Efter 3 år i Göteborg så beslutar man sig för att flytta 15 kilometer norrut till den lilla byn Surte där ett glasbruk har etablerat sig. Den stora familjen kräver att Alexander, bara 11 år gammal, tillsammans med sin bror måste börja jobba samtidigt som han går i skola. Pappa Anders får jobb som smed i hyttan och det är såklart glasbruket som även anställer de unga pojkarna. Min farmor Amanda, som var syster med Alexander, hon var yngst av alla de här syskonen, för de var ju många från början. De kom ju från Karby, det är ju inte så himla långt därifrån. Så de fick ju reda på att det fanns arbetstillfälle. Smen själv måste ju arbeta för att försörja den stora familjen.
En familj som växer ytterligare med 3 barn under de första 5 åren i Surte. Anna Bernardin blir dock bara 1,5 år innan hon lämnar jordelivet. Jag tror det är ett nytt liv familjen möter i Surte. En gemenskap som svetsar samman av det hårda och krävande arbetet i hyttan. I arbetsvillkoren på Surte ingår bostad i form av en kall och dragig lägenhet på 1 rum och kök. Till detta hör en vedbord där familjen kan lagra sitt bränsle för uppvärmning. Vintrarna i arbetarbostäderna är tuffa och man får elda oavbrutet för att hålla värmen. Det är trångt att bo 10 personer i en etta, men inget ovanligt då det är mycket fattigt vid den här tiden. Och kanske är det just därför Alexander, som nu är 14 år, bestämmer sig för att ansluta till en lång och mycket tuff utbildning på glasbruket. Han ska bli glasblåsare. Då hade de ju gått ut sin skolgång. Och då var det väl arbeta direkt. Alexander borde ha fått sin geist och sin framåtanda någonstans ifrån. Och det var väl pappan. Och jag vet ju att Alexander Samuelsson blev glasblåsare på Surte. Och då tänker jag när jag håller i den här pipan, den här har Alexander blåst ett antal flaskor med. Den här pipan, den kommer faktiskt från Surte. Men det var inte bara till att börja blåsa första dagen, utan han fick börja med att fånga an glas, alltså att fånga upp det varma glaset med pipan från ugnen. Det var det första man måste kunna, för sitter inte glaset kvar så kan du inte blåsa upp någonting. Och det tog ganska lång tid att lära sig det. Han fick säkert också öppna och stänga formarna som de här flaskorna blåstes upp i. För en sån här ölflaska som står här, den är ju inte unik egentligen. Den är standardiserad och det skulle göras jättemånga likadana. Och då måste någon öppna och stänga formen som glaset blåstes upp i. Det var slitigt. De fodrade väldigt mycket av de här smågrabbarna. Glasblåsarna var att hämta smågrabbarna upp i skolan. De fick bara ta dem och ta hit dem så att de fick hjälpa till. I regel har glasblåsarna en gång börjat som barnarbetare. Alexander är inget undantag. Det gäller att ha öronen öppna, annars blir det ovett utan alla gränser. Rent sadistiska metoder. Exempelvis genom att släppa ner glödande glasklickar innanför halslinningen. Det påfrestande och skrämmande arbetet gör att ungdomarna inte står ut speciellt länge. Och då måste luckorna fyllas. Detta löses genom import av barn från Bracka, det vill säga fattigvården i Göteborg. I avlöningslistorna från Surte så kan man se hur glasblåsarna jobbade i olika lag vid varje vanna. Efternamnen avslöjar att Surte redan i slutet på 1800-talet var en kontinental liten by där folk av olika nationaliteter blandats. För att lyckas bli en av de självsäkra och världsvana glasblåsarna så krävs nu en hel del självförtroende av den unge Alexander. Han som börjat som inbärare och sprungit ärenden och burit in vatten. Nu jobbar han hårt för att hamna i toppen av den ofrånkomliga hierarkin. Det var dragigt, det var mörkt, det var trähyttor huvudsakligen. Ingen belysning utom det som kom från det smälta glaset i ugnarna. Väldigt, väldigt rökigt. Och ett stort problem med de här hyttorna var att jobba med närmast ugnen. Som Alexander kanske var, där var det jättevarmt. Och det sägs faktiskt att vattnet i hinkarna som stod på golvet i hytterna till och med kunde frysa till is. Så kallt kunde det vara vid ytterväggarna. Desto mer jag fördjupar mig i Surtis historia, desto mer inser jag att man haft en fantastisk gemenskap i brukssamhället. Och att man ägnar sig en hel del åt fest och musik, men att dagarna mest består av hårt arbete på bruket. Miljön i hyttan gör dessutom att det är upplagt för alla andra krämpor och sjukvård är i stort sett obefintlig. Det är en mycket svår tid i Sverige och så även här på Surte glasbruk. Bolagets ekonomiska ställning är hårt pressad efter ett flertal misslyckade experiment på det tekniska området.
Experiment som kräver ombyggnad på ombyggnad, vilket gör att det blir extremt dyrt. Surte glasbruk är nu långsamt på väg ut för ruinens brant. Någonstans i början av 1880-talet så faller Alexander för den 14 år äldre änkan Emma Sofia Lindström. Hennes man Jan Gustav Andersson avlider 1879 och lämnar Emma med två barn. Det tänds kanske en gnista när hon träffar Alexander. Gott folk i Surte, lyssna och lär om landet som erbjuder fördelar som icke kan överträffas av något. Om allt fler utländska emigrantbolagen har agenter i Sverige för att sälja biljetter till det nu så omtalade landet i väst. Amerika. Antalet fattiga i Sverige växer ju fördubblas från mitten på 1700-talet till mitten på 1800-talet. Så vi ser ju en stor mängd av människor som ser större svårigheter att klara sin försörjning. Och de tvingas då ge sig iväg till den äldste sonen som kan ta över gårdarna. Det kanske fanns en tidning i varje socken eller i varje by som gick runt. Och alldeles som i Willem Mobergs berättelse så ser man i en sån tidning då bilden på en amerikansk veteåker. Och börjar på undra över detta fantastiska land som har såna enorma skördar. En serie väldigt svaga skördeår och det orsakade stor svält. En utväg blev helt enkelt då att lämna Sverige och den största viktigaste destinationen då är ju Amerika, USA helt enkelt. Jag misstänker att Alexander var den drivande för att hon skulle flytta till USA. Runt om i Surte pratas det om det nya landet. Om höga löner och om hur glasindustrin går på högvarv. Redan vid den här tiden kan man skönja Alexanders driftighet. Det är ett stort beslut att lämna land och familj bakom sig. Man har stöd från en annan familj i Surte som också ska ge sig av. Familjen Pedersen med sina tre små barn. De har köpt en biljett till Chicago och pratar positivt om området. Och en dag är beslutet taget. Otto och Alexander ska emigrera. Amerika. Tidigt på morgonen den 20 april 1883 har man packat sina tillhörigheter i extremt tunga och otympliga koffertar. Emigrantbolaget där man köpt biljetten har skickat ut anvisningar om vad man bör ha med sig på resan. En biljett som kostar lika mycket som en årslön, men som tar dem hela vägen fram till slutdestinationen. Som är Streeter, Illinois. Så börjar den långa och för många skräckinjagande resan till landet på andra sidan jordklotet. Sällskapet nyttjar förmodligen den nybyggda järnvägen, Bergslagens järnväg, för att ta sig den första etappen till den stora emigrantstaden Göteborg. Tåget tar de båda bröderna direkt till Bergslagens järnvägsstation i Göteborg. Utanför stationen står droskorna och väntar. Här skiljs emigranterna från sitt bagage som transporteras ner direkt till hamnen. Alexander och hans sällskap får själva ta sig ner till packhusplatsen där fartygen avgår. När man då kom fram här så skulle man ju då ta kontakt med en representant för det rederiet, men de fångade ju också upp personer som inte redan hade skrivit kontrakt och försökte få in dem för sitt eget rederi. Det här via nuvarande Postgatan som emigrantstråket löper ner mot hamnen och packhuskajen. Sillgatan som gatan hette vid den här tiden är full av kommers och längs vägen står emigrantagenternas ombud och försöker sälja biljetter. Andra vill hyra ut ett rum för natten eller på annat sätt förtjäna emigrantens pengar.
Sillgatan innehöll allting, även naturligtvis krogar och liknande där man också kunde bli av med sina pengar. Det fanns ju tjuvar och annat, så det var väldigt brokigt folkliv på den här gatan. När man kom till Göteborg gick man till huvudagenten och fick kontraktet riktigt utskrivet. Och sen bodde man ett tag runt Sillgatan på hotell där och gjorde av en hel del pengar på alla nöjesställen som fanns där. Många bytte kläder, sina lantliga kläder till moderna stadskläder inför resan till det nya landet här. Passade på att handla saker, man kanske köpte en amerikansk språklära, lär sig det engelska språket. 1850 så startade Wilson-rederiet en linje som i stort sett var monopol på rötten mellan Skandinavien och staden Hull på den engelska östkusten. Längs kajen här så lägger de till en gång i veckan och på fredagar så avgår de mot England efter det att expresståget från Stockholm anlänt hit till Göteborg. Avskedets stund närmar sig. När man på Sillgatan inhandlat det som behövs för första etappen på resan så kommer man ner till Packhusplatsen. Man kan bara föreställa sig vilka tankar som far igenom huvudet när avgångstiden för båten som ska ta de samuelssonska bröderna till England börjar närma sig. Fredagen den 20 april 1883 skriver Alexander och hans bror Otto in sig på postångaren SS Orlandos passagerarlista. Något som är obligatoriskt på alla emigrantfartyg vid den här tiden. Man ändrar nu sina namn och stavar Samuelsson med ett S, kanske för att upplevas mer amerikanska. Orlandos ångmaskiner startar och det är dags att ta farväl. Landremsan krymper långsamt borta vid horisonten. Det är sista gången Alexander ser Sverige. När mörkret inträtt så går de ner och inrättar sig för natten. Sverige syns inte längre i fjärran. Här i staden Hull på den engelska östkusten lägger Wilson-ångaren Orlando till efter två ganska jobbiga dygn på den gropiga och blåsiga Nordsjön. Man kommer dit en söndag och vill gärna gå i land, men det är inte möjligt och arbetarna här i Hull faktiskt är lediga söndagar. Man får därför stanna ett helt dygn till på båten, vilket är ganska jobbigt för många av resenärerna. During the 1800s, Hull expanded as one of Britain's major ports. It handled fish, it handled passengers, it handled coal and timber. But it was the passenger trade really that became increasingly important, and it was predominantly dominated by just one family, the Wilson family, and their enormous privately owned shipping company. Between 1850 and 1914, over 2.2 million people migrated through Hull, and in particular the route between Gothenburg and Hull became really the cash cow that became financially very significant to the Wilson Line. Really,
Really, what the Swedes did was get a very finessed journey provided for them, in which every whim was provided. They didn't get luxury, but that didn't matter. They had reliability, and they knew there were Swedish-speaking people at every stage in their journey looking after them. And that's really why the Wilson line was able to keep the monopoly up. So by the 1880s, the time when Samuelsson moved, the journey was entirely monopolised by the Larsen brothers, who were emigrant agents. They sold their tickets through a network of estimated to be 2,000 emigration agents across Sweden, dominated and controlled in Gothenburg by one brother of the family. Alexander's journey was documented more or less from start to finish. We know he arrived on a Monday morning. He would have probably been on the River Humber the night before. He would have disembarked inside the lock gates, inside the harbour at Hull. I kanalen bakom mig här så kommer Orlando in. Och här lägger den till det här Alexander och Otto går i land för att åka vidare mot det nya landet, Amerika. Passengers travelling on his ticket, which was with the Guardian, would have been taken immediately to Hull's Paragon railway station. They would have begun the journey over to Liverpool. Här inne ligger den perrong där tåget lämnade för Liverpool, och det var här Alexander och Otto hoppade ombord. Ett tåg som var extremt långt, sägs det. 17-18 vagnar med en ångmaskin då som drog tåget över landet till Liverpool. The journey was very primitive. They were given a bucket of water at the beginning of their journey, which became a bucket in which you could defecate in by the end of your journey, because there were no toilets on these journeys. Had a railway corridor alongside, and they would have had a little compartment with up to 8 people in there. Med tåg genom det engelska landskapet är man nu framme här i Liverpool och The Lime Street Station som ligger bakom mig här. Båten som ska ta sällskapet över Atlanten går inte förrän på lördag, så man har gott om tid här i Liverpool för att återhämta sig och upptäcka stan. Precis som Sillgatan i Göteborg eller hamnen i Hull så är även Liverpool ett tillhåll för bluffmakare och lurendrejare, så kallade runners. De stjäl till exempel bagaget och sedan får emigranten betala dyrt om han vill ha tillbaka det. Emigranter får inte gå ombord på sina fartyg förrän dagen innan eller den faktiska dagen för segling. Detta innebär att det är 5 nätter som sällskapet tillbringar någonstans här i Liverpool. Liverpool was the second most important port of empire after London. It was expanding very rapidly as a function of its overseas trading links to America and the Far East, as well as to the Nordic countries. So I think you have to see it in perspective, because many of the Swedish emigrants who travelled through Liverpool would have been, I think, amazed at the size and the density of the housing in Liverpool, and almost certainly the level of pollution. But certainly it would have been a totally different environment to the one they were used to in Småland or
in any other of the areas from which emigrants from Sweden progressed. It was something so foreign to them that it was difficult really to understand what was going on. And it must have made their worries and concerns about the further journey to America even more pressing and difficult. Waiting times could be 2 or 3 days, perhaps longer depending upon weather conditions, if there was a storm, ships simply couldn't depart. So I think most emigrants would have had to confront spending some time in Liverpool. Och nu är vi här där Alexanders skepp förmodligen låg tillagt på Gurion Line. Robert, what kind of boats were located over here? All the major liner would have been moored here from the different shipping lines, from Cunard, White Star, Gion, Allen Line. And you can just try and imagine how they were, you know, if you were an emigrant from Sweden. And suddenly you came to the landing stage, the pierhead, and you were confronted by a long line of these majestic ships towering over you, steam everywhere. You were a little bit scared. For anyone who hadn't gone through that experience, it must have been something novel. Intriguing, but also a little bit worrying, because you simply could not predict what the weather would be like. It's not very far now to the mouth of the Mersey, and you can see on the far bank New Brighton, which would have been his last visual point. It would have been seen out from the Mersey by a number of tugs because of its size and importance. But it was really a relatively straightforward journey from here to Queenstown. Så kommer dagen då det är dags att stiga ombord på Atlantångaren SS Alaska. Det måste ha varit en pampig syn där de låg i hamnen med sitt 160 meter långa skrov. SS Alaska, byggd 1881 och som redan vid den här tiden har hunnit slå 3 världsrekord som snabbast skepp över Atlanten. Något som gett henne det prestigefyllda priset The Blue Ribbon. På morgonen den 29 april så anländer SS Alaska helt till Queenstown på Irland. Dels för att hämta upp irländska emigranter, men också för att ta med den post som ska med över Atlanten till Amerika. The post used to be brought to this building, and it's an old Victorian railway station. The first train arrived there in 1864, and the post was sorted out the back here. We were sitting here now with the customs, and the people went out through the side of the building here onto tenders. A tender would be a small boat that would take the passengers to the ships. Efter en kall och blåsig seglats på irländska sjön så ankrar Alaska ute på rädden, och med hjälp av en liten ångbåt kan passagerarna gå i land. Queenstown är full med brännvinskrogar och är mycket fattig vid den här tiden. Man blir för full av tiggare som klädda i trasiga kläder sträcker ut sina magra händer för att få allmosor. Now at that time you could have maybe 3 or 4 ships a week would stop here, and it was easier for them to anchor at the mouth of the harbour, and the people who were brought out, they could do a quick turnaround, get the post on board, get the people on board within 2 hours.
USS Alaska är nu fullastad med både post och emigranter. Och på eftermiddagen den 29 april 1883 så sätter SS Alaska kurs mot New York och Amerika, det nya landet. Ombord på den gigantiska Atlantångaren tillsammans med över 1000 tredjeklasspassagerare finns Alexander och Otto. Framför dem ligger den stora och oberäkneliga Atlanten. The population of New York City had doubled every 20 years. Steam rail travel was just, again, that was the future. It was very much a frontier town. Like you would see in an old Western movie. When Samuelson came here, all the community was... This was an ideal place for a glass factory to be established and thrive. From the Coca-Cola Bottling Association, so you know who it is, and you know it's the biggest, you know... Och kanske är det under den här perioden som Alexander Samuelsson, glasblåsaren från Surte, gör sitt eget stora livsverk.